Hej på er och varmt välkomna ska ni vara till en ny video. Idag hörni ska vi prata om olika typer av dansare och jag har fått den stora äran att få göra en video med fantastiska Nino och Julia. Ni känner säkert igen dem från Talang eller från TikTok där de har ett väldigt stort konto och lägger upp grymma dansvideos, så det kommer ni få se här. Så jag tycker vi tar och rullar igång. Och idag ska vi prata om dans. Och det här med dans, det har ju en liten speciell plats i mitt hjärta kan man säga. Ja, med andra ord så är inte jag superduktig på att dansa. Jag tycker att det är ganska svårt och jag tycker framförallt att det kräver mycket koordination och det anser inte jag att jag har typ. Men så är det vissa som säger typ så här: ja men Hanna, alla kan dansa. Ja, men inte så bra kanske. Alltså jag tycker verkligen att dans är en av de mest svåraste grejerna man kan göra. Jag kände bara så här, jag ville verkligen göra en olika typer av dansare, speciellt nu när jag fick fantastiska Nino och Julia med mig. Och de har också en YouTube-kanal. Jag kommer länka deras kanal här under så kan ni kolla in den. De gör lite vloggar och så bland annat. De ska nog börja köra lite mer på YouTube. Annars har de ju ett jättestort TikTok-konto. Men den första typen som jag tänkte att vi skulle prata om idag, det är ju såklart proffsen. Alltså de som är grymma på att dansa. Visst hade det varit lite kul om ni hade fått se mig som liksom den grymma typen i dans alltså. Åh herregud alltså. Och sen så har vi självklart den här typen. 6, 7, A, 1, A, 2, A, 3, A, 4, A, 5, A, 6, A, 7, A, A, 1, 2, 3, 4, 5, A, 6, 7, A, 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 1, A, 2, A, 3, A, 4, 5, 6, 7, A. Det gick skitbra. Enkelt! Ja, lite sådär kan det ju se ut då. Men nästa typ vi ska prata om, det är ju såklart jag då. Det är ju den osäkra personen i dansen. Den som har lite svårt att komma ihåg koreografin och den som har lite svårt där med koordinationen. Den osäkra. Välkomna till dagens klass. Idag ska ni lära er en hiphop-koreografi som jag har förberett. Så vi kör igång helt enkelt. Kom igen! Okej, vi kommer ha 5, 6, 7. Vi kommer börja på 8, 2, 1. Att maxtorna klick, ball change, nu går ni ner, här, yes, känns bra? Ja. Känns okej? Okay? Ja, kan vi köra igen. En gång till? Ja. Vi tar en gång till. Yes. Och vi har 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 5, 5, 1, 2. Känns det bra? Ja. Ska vi ta det i tempo? Okej, let's go. Vi har 5, 6, 7. Jo men alltså, det är skitsvårt att dansa. Eller så här, vad tycker ni? Tycker ni? Har ni liksom lätt för att dansa? Kommentera här nere för så får jag se om det är någon mer som också tycker att det är lite svårt. Eller så blir jag liksom forever alone. Nej, hörni, man är bra på olika saker och så kan det vara. Dans är kanske inte riktigt min grej. Men jag tycker att det är fett coolt att titta på alltså. Och jag la ju ut det här på min Instagram och då var det väldigt många som skrev väldigt bra saker. Och det var otroligt många av er som kommenterade den här personen som tror att den är bra men egentligen inte är det. Ja, nej, men jag tänker att vi ska gå igenom alla stegen som vanligt. Men har du sett ni någonstans? För att nu är ansiktet igen och jag tänker att vi behöver komma igång. Nej, jag har inte sett ännu. Okej, okay, jäklar. Jag får nästan ta ja, tja, tja. Ja, men det är lugnt fan, det är lugnt. Nino, börja här nu. Ja, jag måste gå. Tja. Nu är du sen igen, vi behöver komma igång. Du måste börja komma lite mer tid så vi kan köra igång. Nej, men jag kan ju den koreografin. Ja, vi kör igång på en gång då hörni. Ja, Nino, ska du ha jackan på dig när vi kör? Jo, ja. En del av outfiten. Ja, vi kör igång då hörni. Är ni med? Yes, då ska vi se. 5, 6, 7, 8. Vi bryter där. Nina, har du glömt dansen? Nej. För det är viktigt att vi kör som vi har bestämt nu när vi ska visa upp det här. Ja, det var exakt det jag gjorde. Nej, vi kör en gång till. Är ni med då? 5, 6, 7, 8. Thank you.
Ja, tack. Jag tänkte lite, ska du titta en gång när Julia kör? Så bara så att du får... Varför det? Ja, men så att du får lära dig lite mer, så att det blir mer tajmat. Ja, ibland kan ju vissa människor bli väldigt, väldigt kaxiga alltså. Man kan liksom inte ta in omgivningen utan man bara kör sitt ena race. Så det kan ju bli lite dåligt ibland alltså. Och såklart så har vi ju den här typen. Mindre mun, mer dans. Lämna sången åt artisten och ni sköter dansen. Okej, okay? Så munnen. Yes. Ja, yeah. Vi tar en gång till. Mm. Let's go. Jag förstår inte vad jag pratade om, jag gjorde precis det. Bring me, bring me. Känner sig mycket, mycket bättre tycker jag. Inget mimande. Nej. Okej? Okay. Mm. Okej, okay. Sista gången. Ja hörni, där ser man. Och nästa typ var det faktiskt väldigt många som kommenterade om. Och det var de här som dansar väldigt sexigt. Men du, jag ringer dig alldeles strax. Jag ska ta och titta lite på dansarna nu så hör jag. Ja, absolut. Mm. Skynda dig lite så att. Ja, bra. Vi har bra med det här så bra. Hej. Hej. Ja men super, kör igång ni så får jag se. Du kör drakens dans, det här går inte. Men, vad menar du? Det här är ju hur festligt som helst. Ja. Nej men det är kalas, barnkalas. Ja ni, vad ska man säga? Men alltså ibland kan ju det vara riktigt, riktigt snyggt. Men det ska ju vara liksom på rätt forum, rätt plats liksom. Hur många är det som tittar på den här videon som älskar att dansa? Kommentera det här nedanför. Och många har ju liksom sagt till mig så här: men Johanna, du lär ju vara skitbra på att dansa. Du kan ju rida och sådär, så du lär ju liksom kunna det här. Och bara, nej. Nej, det är liksom, det går inte. Och hörni, jag har fått in en dagens fråga här ifrån Theo Almgren som undrar, vad gillar du mest, ditt hem eller ditt jobb? Och vad svårt, för just nu så är ju det här mitt hem. Och då måste jag säga att jag verkligen älskar mitt jobb, alltså YouTube, så mycket, mycket mer än det här lilla rummet. Nej men jag pluggar ju teater på heltid, så att jag jobbar ju med YouTube lite extra. Fast det är inte lite extra, det är typ som ett heltidsjobb. Men det, jag älskar det, alltså det är svinkul, så att ja... Tyvärr rummet, du blir inte vald, alltså YouTube går före allt. Och sen får vi se hur många dagens frågor det blir, för jag tänkte att jag ska börja med ett nytt koncept här på kanalen. Och det kan ni få reda på vad det är om ni har lite koll på min Instagram, för jag kommer lägga upp där och be er skicka in lite grejer. Så att håll lite koll på min Instagram. Och nu får ni inte glömma att gå in och kolla in fantastiska Nino och Julia. Ni hittar dem på Instagram där de heter just Nino och Julia. Och de har även en YouTube-kanal som jag kommer länka här nedanför. Vi har gjort en liten sketch på deras TikTok, så kolla in den också. Ja hörni, men tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Och tack så jättemycket alla ni som kollar hela videon. För det hjälper mig supermycket. Och man lägger ner så otroligt mycket tid. Så att det är så himla roligt. Tack så jättemycket för att ni tittar. Och speciellt ni som tittar hela vägen. Nu ska vi ta och titta in på lite bloopers. Men ha det så fint hörni, så ses vi som vanligt onsdagar 15.00. Tja då! Barn, då sjunger jag och...
lyssnar över det. Det var asbra. Jag måste bara kunna hålla med det här. Men fan, jag har att leva i. Ska du ha jackan på dig? Vänta, jag ska klara mig. Nej, det var en karaktär. Jag kommer inte att se det. Vad är det här? Alltså fy fan, alltså kolla på det där, det var helt sinnes. Åh herregud.